Men först ska jag träffa Mickey D, kanske en av världens bästa rocktrummisar. Ja, jag är på centralstationen och ska träffa Mickey D, trummis i Motorhead. Och jag är ju trummis också, så det är liksom ingen speciell grej. Välkommen till Sweden. Ja, tack ska du ha. Thank you very much. Är ni som ett kompisgäng? Ja, verkligen. Det är Monty Python, 4 timmar om dygnet. Final tap ut av Scream. Ja, men jag kan räkna in, ja. Ska du göra det? Ja, jag har räknat in. Okay. 1, 2, 3. Vad kör du för trumpinnar? Ja, det är Mickey D standard. El Stando. För att jag vet inte vad det är för... Kan jag prova dem, eller? Ja, kanske blir lite hårdare, va? Kanske blir mättare. Det svängde lite dåligt i mina på något vis. Trummisarna är ju lite dummare då. Än resten i bandet. Ja, det. Är de det? Tvärtom. De är tvärtom, ja. Bonham. Superbra. Superbra. Kiss Moon. Superbra. Inte min favorit. Dubbla hajar. Kass. Vad ligger jag på nu? Jag vet inte. 112. Ja, jag skulle säga 115-120. Men... Kan du spela tabla? Tabla? Ja. Ja, vad är det? Ja, jag vet inte. Åh, vad dåligt det blir. Det var balkongräs. Det är en krupa. Simon Fille. Han fyller trumfräs. Superbra. När jag var liten så gick det ett rykte om att Lemmy drack 2,75 med whisky om dagen. Det är inget rykte. Är det inte? Nej, det är det. Han gör det? Ja, 1,5 i alla fall. Han är full nästan jämt då? Nej, han är inte det. Jag kan säga att han var väldigt imponerad av mitt trumspel i alla fall, och han gjorde väl en del sköna filter där, men jag vet, det här långt hår, stora trumpinnar, det får stå för han, jag vet, jag gillar det. Ja, det var så där liksom.